Jag var en riktig flygnörd. Jag jobbade på ett sågverk och tjänade upp pengar för att kunna börja segelflyga när jag var 15 år. Hur var dynamiken där liksom i kullen när man på så tydligt sätt konkurrerar om samma platser? För Draken var ju det moderna på den här tiden. Ja, det var det ju, men jag gillade det här med... Inga haverier under den övningen. Det låter ju som att det är lite upplagt för att man... Jag försökte svänga tillbaka mot F7, men hoppade på låg höjd vid udden norr om Såtenäs där. Jag hade ett motorstopp ett år senare. Och har man för mycket som är runt omkring, det blir ju liksom ett direkt... Ja, det blir farligt direkt. Idag så är ju oftast kvinnan mer välutbildad och tjänar mer än vad stackars pilot gör. Under 1950- och 60-talet hade flygvapnet växtverk. Ny, ibland omogen teknik fördes in i snabb takt, samtidigt som ambitionen att vara krigsförberedd och öva realistiskt var hög. Resultatet... Höga haverisiffror med många döda. När det var som värst dog 8 stycken på en enda vecka. När nya flygsystem köptes in räknade man med att cirka vart tredje flygplan skulle förloras i haverier. Och detta samtidigt som ett flygsystem fanns betydligt färre år än idag med JAS 39 Gripen till exempel. Det här var såklart inte hållbart och flygvapnet gjorde krafttag för att komma till rätta med det här, bland annat med nya psykologtester. Men också att man testade befintliga piloter. En av dem som faktiskt stängdes av för att ha misslyckats på ett av de här nya revolutionerande testerna, vi ska kalla det, det var fältflygaren Alf Ingesson Thor. Men genom meditation och aktiv stresshantering kunde Alf komma tillbaka i flygtjänst. Och de här teknikerna, alltså meditation, aktiv stresshantering, det är numera en högst aktiv del under stridspilotutbildningen som jag själv tagit del av. Och det kallas ibland då PBT, psykisk beredskapsträning. Och Alf Ingesson Thor fortsatte i flygtjänst och sadlade till slut om till flygspecialpsykolog. Och idag har Affe, som han kallats, en nästan legendarisk status inom flygvapnet för sina insatser som pilot, men också som just flygspecialpsykolog. Över 8000 timmar militärtid och 11500 timmar totalt. Och det är en stor ära för mig att få välkomna Alf Ingesson Thor till Maxtent. Välkommen Affe. Ja, tack för att vara här. Jättekul att du är här och du har haft en otroligt framstående karaktär och karriär i flygvapnet. Ditt namn nämndes redan under min GFU och du har figurerat med, du har skrivit böcker och varit en stor del av stresshantering under, ja, vad ska jag säga, krishantering efter resebranschen med tsunamin och varit med i haveriutredningar och flugit hur många olika system som helst och väldigt, väldigt många timmar dessutom. Jag har skrivit här, fältflygare börjar som Lansen, Viggen, uppvisningspilot, Swedish Air Force Historic Flight, lite av en psykologfader i flygvapnet, utbildat stress- och krishantering, både civilt och i militären, haveriutredare. Och sen så har du skrivit boken då, De som aldrig kom hem, om de här dödliga haverierna under kalla kriget. Vi ska utforska det här såklart, men innan vi kommer in på allt, vi brukar börja från början. Vem är egentligen Alf Ingesson Thor? Ja, du, någonting som jag inte brukar vilja tala om offentligt, men jag är faktiskt född och uppväxt i Mjölby. Och varje gång jag är i Mjölby och åker därifrån så kör jag så sakta som möjligt, för jag älskar att se skiten försvinna i bort. Jag hoppas att vi inte har någon lyssnare från Mjölby här. Skämt åsido, jag växte upp i Mjölby och några mil från Mjölby ligger Malmen, Malmslätt, som då hade 3 divisioner, J29 flygande tunnan. Vi hade Karlsborg på andra sidan Vättern. Vi hade FC, Försökscentralen. Vi hade F13 Bråvalla. Allihopa flög dagligen över Mjölby. Så man blev ju präglad som en liten ankunge på just flyget. Och framförallt J29-erna, de hade inpasseringspunkt mot Malmen ungefär över där jag bodde, strax norr om Mjölby. Så att det blev väldigt klart tidigt att... Det där skulle jag pyssla med någon gång framöver. Så det var redan liksom i väldigt unga år? Ja, som du... Ja. Jag var väl någonstans på 3-4 månader gammal, håller på att säga. Men i varje fall, så snart man började inse vad det handlar om, så 5-6 års ålder, så var inriktningen åt det hållet. Och så blev man som många andra då, man läste Beagles böcker, man byggde plastmodeller, flygande modeller och alltihopa. Cyklade ett antal gånger till Malmen bara för att sitta i banhänderna och se på J29 som startade och landade. Jag var en riktig flygnörd, alltså där som normalt inte kommer in i flygvapnet. Nej. Många kom in där för att kompisen sökte, han kom inte in men jag kom in. Men som sagt, det var ju en sån attityd på den tiden, även om det blev bättre och bättre i mitten på 60-talet.
Jag började 67. Så var det fortfarande 25-talet omkomna varje år. Mm. Och jag minns nytta för Mjölby så hände det i varje fall ett par gånger per år att det hände haverier. Framförallt med tunnan då. Mm. Så det var ju inte speciellt populärt bland föräldrar att man ville in i flygvapnet. Framförallt inte min morfar som jobbade på Saab som materiellprovare. Så han kände mycket folk. 25 haveri på det är 2 i månaden lite drygt. Ja, alltså, ungefär, det är ju jättehöga siffror. Det är ju någonting som man tycker är skrämmande idag, men på den tiden, det var en del av kulturen, det var en del av det hela. Ändå hade det börjat bättra till sig ganska betydligt då, utav olika anledningar. Bättre räddningssystem, bättre ledarskap, bättre ledningar, bättre övningar. Och, men också att själva det sättet man flög på förändrades i takt med att flygplan blev bättre och vapnen blev bättre. Man behövde inte vara så jävla hård nere på lägsta höjder och sådana saker alla gånger. Luftstrid. Jag minns redan början på 70-talet när jag flög Lansen på F-17. Då var vi ju 8-8 ibland. Mm. Det är ju fullständigt otänkbart att köra något annat än möjligtvis 2-1 idag. Mm. För att bibehålla säkerheten. Men det händer ju grejer också. Mm. Ja, 8-8. Det är, 2-2 har jag kört så, men då är det ju alltså, manövrerande strid och dogfighting. Ja. Då, det är ju ändå utmanande att hålla koll. 8-8, då har man ju inte koll på alla. Nej, det har man ju inte. Framförallt i början när man var rote 2. Man hängde på sig rote 1 bara i princip. Och ofta var det draken man slog sig mot då. Som attackpilot, bombpilot, så skulle man på låg höjd ta sig mot målet och vart anfallen utav jakten. Och uppgiften var ju att ta sig därifrån och inte inleda jaktstrid. Men det blev ju vad man kallar för papperskorg många gånger. Och det var ju ganska enkelt. Draken kände man igen och var det Lansen så var det Neger. Mm. När vi fick Viggarna sen, framförallt när vi började slåss mot Jaktviggen på efterrätton, när vi alla var Viggar 4-4, då var det böket. Mm. Det löste vi faktiskt genom att sätta på bombkapslarna på AJ som man kunde se i profil. Det stack fram långa saker på vingarna. Då var det en AJ. Men då var de inte så nöjda jaktpiloterna, kan jag tänka mig. Nej, de kollade ju upp oss. Ja. Ja, men spännande. Vi ska gå in på allt det där. Men du bestämde dig tidigt och sen så har jag läst mig till att du höll på med lite segelflyg och sånt. Det var som en del förbereda sig. Jobba på ett sågverk och tjäna upp pengar för att kunna börja segelflyga när man var 15 år i Linköping då. Och där hamnar man ju i en väldigt flygande miljö. Linköpings flygklubb är ju legendariskt, för där finns ju alla de här provflygare och flygingenjörer och Saab-folket också. Så jag jobbade lite grann där som hjälpmek eller ja, på somrarna också. Men jag började segelflyga när jag var 15 och sen när jag var 16, när jag var, ja, vad blir det? Våren 66 när jag var 16 år, snart 17, då sökte jag in i flygvapnet. Och då skulle man ju ha föräldrars målsmans tillstånd till det att skriva på. Det gick ju inte. Nej, det var nej. Farsan vägrade totalt och morsan tyckte synd om mig som skrev på både för sig och farsan. För hon var ju helt övertygad om att det där kommer jag inte klara av ändå. Nej, just det. Så att, då var jag på Malmstedt först för förberedande tester och sen i Stockholm på uttagningskommissionen ut i K i maj. Ihop en gäng bunt till i 3 dagar. Och utav det så var vi några stycken som fick börja på Ljungbyhet sen i början på augusti 1967. Så du sökte innan lumpen egentligen? Ja. Det som skedde på den tiden, något med för-GFU, förberedande i grundläggande flygutbildning, det var en ren uttagningsperiod på 10 veckor. Gallring alltså? Ja, och man flög 15 timmar SK50 samt en väldigt massa sådana här marktester och grejer och ledarskapsgrejer. Man skulle prövas en i det ena, en det andra. Och, det var, och hur många var ni som började? Ja, vi var, jag tror vi var ungefär 80-tal som började då. Mm. Och efter 10 veckor så klassiska inkallade i lektionssal 1 på Ljungbyhed. Allihopa. Då hade det fallit ifrån ett 10-tal redan innan. Och skolchefen då meddelade att följande flygelever till lektionssal 2. Och så ropades upp namn efter namn efter namn. Och då hade man ingen aning om Om man var kvar, var bra att upprepa eller inte. Tillhörde de som varit uppropade som var kvar eller inte. Till slut när ungefär en hälften var kvar. De läste upp inryckning på förberedande fältflygarskolan Härvelskloster måndag klockan 08.00. Medtag det och så vidare. Då visste man, okej, då hade man kommit så här långt. Mm. Så att det var ju mycket tjuvkommis och mycket. Man stod ju som militär så stod man ju ett steg lägre än värnpliktiga. Ja.
faktiskt. Hur var dynamiken där liksom i kullen när man på så tydligt sätt konkurrerar om samma platser? För det är ju någonting som man väldigt aktivt har tagit sig bort ifrån idag i pedagogiken. Att man upplevde inte att man konkurrerar om några platser, utan det var ju så här att på den tiden var det ju två fältflygarkullar och en officerskull. Och det gick ut ungefär 25-75 stycken, 80 per år. Och det fanns inte, jag vet att det då och då man reglerade att vi har inte platser ute på förbanden, så att vi måste bli av med två och skicka hem de två sämsta sista veckorna. Men annars var det inte så att man upplevde att man konkurrerade. Och det var ju så stor åldersskillnad. Jag var nyss fylla 17 och äldste mannen, Ado Bernt Andersson från Dala-Järna, fyllde 80 häromdagen. Mm. Han var ju maxålder, 23 då, som han var maxålder. Så han blev lite grann min storebror ungefär där. Mm. Det hände ju ganska mycket mellan 17 och 23. Det gör ju det, va. Och sen var det också ett gäng som hade gjort värnplikten innan, som hade varit värnpliktiga befäl och alltihopa. De var ju helt annorlunda än vi som var lite yngre. Så det var ungefär hälften hade gjort lumpen innan och hälften var väl 17-18 år. Mm. Det som skedde första veckorna, det var att man fick mönstra ifall man skulle få sparken. Och då fick jag plats på FIS då, inryckning våren 68 som fallskärmsjägare. Men jag, tack och lov, slapp jag utnyttja den erbjudandet. Biljetterna, ja. Jag fick en av mina lärare på flygskolan. Han hade ju flugit Draken då 35 innan han fick sitt körkort, för att han också började tidigt. Vincent. Ja. Vincent Alin. Nej, Klockars. Klockars, ja. Ja. Så att det var ju lite, alltså jag idag tycker jag det är lite spännande just, men det var ju en annan mentalitet, med just att man påbörjar en sån här utbildning innan man ens är 18 till och med, alltså. Det är ju väldigt, ja. Väldigt intressant. Det är ju så i flygvapnet, det har varit alltid egentligen, att du får inte flyga eko innan du fyllt 18. Så att en del hamnade precis att de fyllde 18 och gick eko och sen gick ut, GFU tog examen. De fortfarande var 18 år, men snart 19 år. Och eko är alltså enkelkommandor när man flyger själv, utan DK och dubbelkommandor har man med sig sin magister. Det är en stor grej för alla piloter, att första gången man är ensam i flygmaskin. Mm. Då hade jag segerflugit innan, så jag har ju flugit ensam i segerflyg en hel del. Men ändå stort, man får sätta sig i flygvapnets SK50, taxi ut och flyga själv. En Saab Safira. Var de gulmålade då också? De var gulmålade då också, ja. De var ju gulmålade fram till 90, till 72 när de gick ut. Mm. När de hamnade på förband, då var de grönmålade. Mm. Och idag är de flesta tillbaka i gulmålade som finns då. Bland annat våran uppvisningsgrupp Team 50. Mm. Som existerar fortfarande idag på 12:e året. Mm. Just det. Ett gäng gamla gubbar från flygvapenbakgrund. Äldste Tor Grönvik, han är 79 år. Och sen är vi 77, 75, 74 och ungefär sådär. Mm. Vart du valde eller klarade, eller vad man nu ska kalla det, du fick fortsätta på den vanliga GFU:n då, eller vart det utbildning först? Ja, på den tiden så var det ju så här att de som kunde skriva sitt namn rätt två gånger och tre försök, de gick ett år på förberedande fältflygarskolan. Mm. Och vi som inte kunde skriva överhuvudtaget, vi gick två år. Eller i klartext, vi kompletterade upp till ungefär två år i naturvetenskaplig linje. Och de som hade motsvarande realen eller liknande, de eller hade gått nian med särskild linje, de gick ett år. Jag gick två år, vilket nog var ganska bra, tror jag. Så att jag var ju 19 år när jag började GFU. Mm. Så det var det här för GFU och sen så två år i liksom skolbänken då. Mm. Och då var det inte så mycket militärt, eller? Jo, det var en fantastisk skola. Här var kloster utanför Ljungbyhed. Med vi var ju fyra stycken klasser som kom dit då. Två klasser var ettåringar som försvann efter ett år. Och två stycken klasser var ju tvååringar. Jag var tillhör tvååringarna. Och vi var 10 stycken i varje klass. Väldigt duktiga lärare. Mycket idrott, mycket fritid också. Men det var ju militärt. Nu uniform hela tiden, uppställningar alltihopa. Och militärutbildning i skogen på Unnarp utanför F10, kom ihåg, varje sommar. Och så var det fjällmarscher militärt varje sommar också. Så att det var en bra mognadsprocess att växa in i det militära. Och så jag, som var så pass ung, fick lite mer skinn på näsan också. Så att det var alldeles utmärkt också. Men ingen flygning i alla fall? Jo, man flög vart 14 dag, så fick man flyga ett pass SK50. Och då var det så att använde man utav de
fyrkits i SK50. Så det var tre elever och en lärare. Så vart tredje gång så fick man flyga själv, de andra gången satt man bak och åkte med. Men man fick i varje fall ta på sig flygställ och ta med ut sin hjälm och gå ut och flyga och åka en sväng runt Söderåsen. Så man kände att man fortfarande var aktuellt, och det var ren sån här motivationsgrej faktiskt. Mm. Men för det tycker jag själv var ganska tufft på Karlberg. Så, först ett, ja, vi gick ju 1,5 år på Karlberg innan vi fick gå till GFU. Och sen så efter GFU tillbaka till Karlberg. Då, ja, liksom. Jag har ju under min roll som under senare år protesterat mot det. Jag tycker inte det är bra att man lägger så mycket tid på Karlberg innan man börjar flygutbildningen. Mm. Man ska kunna lagt det i skeden emellan på något sätt. Mm. Men i varje fall... så var det på den tiden. Flygvapnet hade på den tiden inställningen att eleverna ska upp i luften så snabbt som möjligt. Mm. Så första passet SK50 på Förgefu, det var ju mindre än en vecka efter att man hade ryckt in. Första veckan så var det ju lära sig marschera höger vänster om. Och sen på helgen så var högertrafikomläggningen faktiskt. Ja, okej. Okay. Ja. Och var lika bra att man fick vara inlåst då. Och sen andra veckan då fick vi ut flygrejer och alltihopa. Och så var man i luften med ett pass då. Mitt första pass med min flyglärare Janne Hellman, det gick inget bra. Jag hade ju segelflugit innan och kunde en del. Och var ju lite allmänt kaxig redan på den tiden. Så att då flög läraren hela passet och insväng till final. Så råkar vi få en så kallad päronsväng. Man glider utanför finalen lite grann för att svänga tillbaka. Ja, svängen ser ut som ett päron, att man liksom, ja, så att kommer utanför. Och det är ju lätt korrigerat. Och jag ville visa mig duktig, så jag sa, ja, det var päronsväng, sa jag. Ingen kommentar. Sen väl på marken, sen när man anmälde sig för flygläraren, vilket man alltid gjorde med fältflygare, flygeliv 316, ingen som tog, anmälde sig efter flygning. Då fick jag veta vem som var instruktör. Mm. Och det var inte jag. Nej. Så att det gick inget bra. Sen gick det bättre. Mm. Och just Janne Hellman, han var ju även från F17 från början. Så när jag var på F17 sen så kom han in och repade, så vi lärde ju känna varandra mer privat genom åren sen. Och han brukar skoja om det där med lille kaxige Mjölbypojke som skulle lära honom landa första passet. Men du tycker att det var en fördel att ha hållit på med lite segelflyg innan? Ja, det tycker jag. Det var ju därför som staten stod för halva kostnaden för grundutbildningen till segelflyg. På den tiden kostade ett CD-plan, som det heter, 30 startar, var det 10 ensam, kostade 600 kronor. Mm. Och 300 betalade staten. Och det var just för att rekryteringen. Det var ju många som var intresserade men upptäckte när de började segelflyga att ja, det här var nog ingenting för mig. Jag kanske ska satsa på en annan bana inom flyget, kanske tekniker eller något sånt där. Mm. Så att det var ju lite självsanerande faktiskt. Mm. Och en del hade ju till och med motorflygcertifikat när de började. Mm. Ado som jag pratade om nyss, han hade motorcertifikat och några stycken till. Det var inte populärt bland lärarna, för att man fick lära om dem. Mm. Lära sig flyga civilt är lite något sån där rätt, medan i militära då är korrekt kurs. Då, det vet du själv, då är det noga reda med höjder och farter och alltihopa sådana saker. Så att de tyckte det var bättre att få folk från början än de som från början hade motorflyget och sådana saker. Mm. Jo, det var tiden. Framförallt var det ju många elever på den tiden. Mm, ja, väldigt mycket. Ljungbyhed var väl världens mest trafikerade flygplats ett tag. Ja, det flögs väl med... när jag kom dit så var ju J28 Vampire den sista kullen. Kategori 663 flög den. De tog examen när vi var färdiga med Förgifu. Och då hade redan den första kullen som var 671 börjat flyga... SK60. Men det flögs ju med ungefär 80 flygplan per flygpass. Hälften propeller, hälften jet ungefär. Mm. Ja, det är rejält. Olika start, olika landningstider och så att det fungerar. Och på den tiden fanns det ingen radar som ledde heller, utan det var ju ut på olika punkter så här på olika höjder. Typiska Ljungbyhedsprocedurer, lite speciella procedurer, men det fungerar bra. Mm. Ja, Ljungbyhed alltså. Och då var GFU kvar där också då, alltså grundläggande flygutbildning det året på. Och vad flög ni då? Då flög ni... Vi flög i Saab Safir i 35-40 timmar någonting. Och sen var det en avskiljningsperiod till. Då försvann det hälften till ungefär. Och sen, nej, inte riktigt. Och sen var det SK60. Och hela vägen fram. Och nästa punkt som brukar vara svår för eleverna, det är ju när man börjar med roteflygning. Och framförallt rotesamling och
den varianten. Då brukade det försvinna några stycken till, vilket det gjorde. Till slut var vi 23 som tog examen. Och då hade det tillkommit då de som började ett år efter oss, som då var ettåringar på FÖS. Mm. De hakar ju på våran kull. Just det, såklart. Så varje kull består ju av ettåringar och tvååringar. Så hälften av våran kull var ju de som hade börjat på hösten 68. Så, men 23 stycken var vi. Varav fördelades på drakenförband framförallt. Mm. Fick man välja eller var det? Ja, man fick uttrycka önskemål. Mm. Och jag ville ju på attacken på lansen. Och, men jag varit kommenderad till mot 35 då. Och jag lyckades i varje fall, kommer inte ihåg hur det gick till, men en kille som varit kommenderad till F17 på lansen, han ville till Stockholm, han ville till F18. Och det var jag placerad mot då. Så vi lyckades få till ett byte där. Vi grät oss till ett byte där. Så jag fick komma till F17 och han fick komma till draken. Och varför ville du till lansen? Alltså för draken, vad är det moderna på den här tiden? Ja, det var det ju. Men jag gillar det här med vapenverkan, bomber, raketer, stora förband och allt det här lite maffigare. Och ja, hela den tiden planeringsbiten med planera mot ett anfallsmål och iväg och sådana saker. Hur var stämningen så kalla kriget mässigt på det här vid den här tiden då? Slutet 60-tal och början 70-tal? Som elev så levde man ju i sin elevbubbla på något sätt. Man visste om hur det var med stora flygvapen. Det var stort då. Mm. Det var ju då, tror jag, 48 divisioner när jag började. Ja, idag har vi 6. 6 idag. Ändå har vi ökat från 4 till 6. Mm. Men att och det hände ju haverier och olyckor som man egentligen inte varit så informerad så mycket om. Hände ett dödshaveri i flygvapnet när man var som elev på YMB. Det fick man läsa om i tidningarna i så fall. Det var ingen som berättade om sånt där. Men att kalla kriget blir ju mer märkbart sen när man kom upp på förband. Och man började öva taktiskt mot, framförallt attacker mot båtar och grejer. Och läras alla ryska båtar och ryska flygplan och alla den typen. Och de här tänkta anfallssätten, taktik vi hade, sådana saker. Då var det ju mer märkbart, man började se verkligheten, framförallt man hade de stora övningarna när man såg ungefär hur det skulle kunna se ut då. Och det var rätt häftigt. Så när du, vilket år var du blev klar på Ljungbyhed efter GFU? I oktober 70. Oktober 70. Och hur många timmar hade du då ungefär? Då hade vi totalt, vad blir det, 40 plus, ja, 120 timmar ungefär. Mm. Och sen då var det direkt då typinflygning på lansen. På lansen. Något GTU, grundläggande taktikutbildning som kom till många år senare. Först ett halvår och sen ett helt år som du har gjort då. Mm. Det fanns inte då, utan det var direkt in på lansen. Och det upplevdes inte som några problem överhuvudtaget. Det teknisk kurs och sittkännedom och kunna, fanns inga simulatorer heller. Och så någon taktikövning i framsits och åka med i baksits, så jag gjorde ett pass också. Och sen var det, tror jag, 5 dubbelkommandopass med instruktör i baksits i den version av lansen som hade spak och pedaler där bak, vilket det var 2 kärre per kompani ungefär. Och efter de passen fick man ut och åka själv. Och sen byggde det på. Och det var, det kallades TIS då också på den tiden, eller körde, hette det någonting annat, typinflygningsskede eller hur? TIS hette det, ja. Typinflygningsskede. Ja. Och det var på F17? Ja. Ja. Draken gick ju alla via Uppsala. Och det var ju 6 månader. Därför man skulle halvrolla i 3 månader också. Medan vi hade TIS i 3 månader. Sen började vi direkt med mycket roteflygning, mycket förbandsflygning. Förbandsflygning är ju attackens, så att säga, signum. Mm. Och vi flög ju, när man var färdig sen så flög man ju avancerad flygning, flyger mörker med lanser. Medan drakepiloter, de kunde inte ens ombasera i roten. Nej. De flög ju aldrig mörker roter. Nej. Mörde de inte, för det var inte deras taktik heller. Nej, och sen var det väldigt tidigt bombfällning och raketskjutning på övningsmålen. Och AK-skjutning. Så det var mycket vapenverkan på den tiden. Och så småningom även skarpfällning. Förläggningar uppe i Vidsel på Gunnan och sådana saker. Man fällde på Granträskmålen, norrländska målen som fanns då. Med skarpfällning med 500 kilos bomber och 250 kilos bomber och fullast raketer. Det var ju maffigt. I dagens läge så får ju, jag menar, du och dina kullar, ni får väl då och då någon gång skjuta skarpt va? Mm. Ja, det är ju, automatkanon skjuts ju ganska ofta. Det är väl, ja, vingmål, alltså luftmål, ja. Och sen så mot mark. Men det är ju inte mycket, ja, mycket bomber och sånt. Jag kommer inte ihåg man hade, men övningsraketer hade man ju en obegränsad tilldelning på, lika övningsbomber. Och skarpfällning, det var ju
ja, på alla stora övningar var det skarpfällning. Mm. Och skillnaden med en övning som skarpt är att man har inte själva sprängmedlet, men nej, i övrigt så beter de. Det är ju en liten en barlastad som får iväg. Och övningsbomben är ju 15 kilos bruk cementklump som man fäller iväg med en liten röktillsats som ska puffa till. Som visar. Man ser vad man har missat. Eller så. Ja. Men hade samma ballistiska typ av fällningar. Ja. Ja, man ställde in övningsbomb så att apparaterna visste om att du var en liten lätt bomb där. Mm. Mycket sådana här vapeninställningar manuellt då. Och då var det automatkanon, attackraketer, bomber. Ja, på lansen så var det ju, attacklansen så var det ju 4 stycken 20 mm automatkanoner. Om man övningssköt så sköt man ofta med 2 i taget. Då. Ibland sköt man alla 4. Och det smalde rejält och så luktade det krut i kärran rejält. Alltså. Men det var maffigt. Och sen fick ni sjömålsrobot? Vi hade robot 04 fanns redan när jag kom ut. Då. Och den var ju en unikt bra robot redan då. Sen kom det 04 i andra 04 Bertil som hette med lite bättre prestanda. Sådana saker som vi hade på Viggen sen. Innan vi fick robot 15 på Viggen också på slutet. Men det var ju en fantastiskt bra robot. Man kunde fälla den på ganska långt avstånd utan att riskera att komma rakt in på. Annars om man skulle gå in på ett sån där tonnage. Den klassiska invasionstonnagen skulle gå över med en väldig massa båtar med massa folk och beväpning på plus skyddsfartyg runt omkring. Man skulle in anfalla dem med raketer eller bomber. Det var ju ganska livsfarligt. Mm. Ja, då skjuter de ju på en för man själv är ju så att man ser dem. Och robotarna gick och ställa in på steg 1 eller steg 2. Det vill säga att de tog inte första målet utan de tog, det vill säga att de ska inte ta skyddet utan de ska ta tonnaget innanför. Så de hoppade över det målet och gick på den andra. Mm. Jo, för det de vill skydda då, de här eskortjagarna och fregatterna och allting. Låg det Krivak och de här utanför. Mm. Nej, men så det var rätt spännande. Och det var mycket sådana övningar, mycket stor formationer, det vill säga hela E1 och kanske Eskadrätta, ÖBs klubba kallades det för dem. Mm. Och jag vet några gånger, kommer nog framförallt en gång upp i Gävlebukten när vi anföll, inte med skarpa last utan var bara övningsanfall, men i varje fall tonnage långt ut i Gävlebukten. Ungefär samtidigt med både F-15, F-6, F-7 och F-17. Och det var flygplan överallt. Och sen ska vi snabbtanka på F-16 efteråt. Och efter anfall så var det ju flygplan. Men fan, vad ska man ta vägen? Så man lyckas samla på någon och jag samlade på en F-15-grupp, kommer jag ihåg. Och det var även F-17-kärra där. Och så landade vi på F-16 och alla kom på en gång. Och i början så var det jag med vinden vänster 20 klart landa. Och sen nästan efter 4 framgångar då säger tornet landa på egen uppsikt. Sen var det tyst. Så alla bara landade in då. Mm. Det stod vi kanske 40 kärre på linjer där. Du vet hur det ser ut på F-16 där. Tankade sen långa vägen ner för taxibanan och sen startade iväg. Och likadant till starten. Startade jag i egen uppsikt och bara drar iväg sen. Mm. Inga haverier under den övningen. Det låter ju som att det är lite upplagt för att man... På F-17 så hade vi egentligen bara de 3 år jag var där. Kalle Kohn som i samband med skarpskjutning på Hattefuran med raketer fick splitter och i motorn. Så vi försökte svänga tillbaka mot F-7 men hoppade på låg höjd vid udden norr om Såtenäs där. Hoppade väldigt låg höjd men klarade sig faktiskt. Och sen hade jag ett motorstopp 1 år senare utan söder om Karlskrona. Men vi hade inga dödshaverier på F-17 när jag var där i alla fall. Man hade haft året innan, men de som plötsligt vann tävlingen snävaste landningsvarvet. Vilket aldrig är bra att vinna. Nej precis. Och hur var räddningssystemet på lansen? Lägsta höjd 100 meter och helst fart 400 ungefär. På slutet när vi fick stolfasta fallskärmar, vilket vi fick 72 någonting tror jag, 73. Innan dess så bar man sin egen fallskärm på ryggen som man hade. Så fick man stolfasta skärmar. Då hade man förkortat ner separationstiderna och tiderna på krutpatronerna. Vilket gjorde att man kunde hoppa med stigande attityd på 50 meter. Så införde man även en annan startmetod. Istället för att bara lyfta upp nosen, ta in stället och åka iväg, så lyfte man upp nosen ungefär till 15 grader. Ganska brant vinkel faktiskt. Och sen så på... Och tog in stället och sen på 50 meter så kunde man börja plana ut. För då hade man faktiskt nästan
eliminerat den här. Annars så var det ju död kanske i 30 sekunder. Ja, man kunde inte skjuta ut sig. Nej, precis. Nej, vilket inträffar några gånger. Ja, men ifall man fått plötsligt motorstopp eller fågelkollision eller någonting. Ja. Så att annars så var det väl tillbud var det ju med formet av fågelkollisioner och olika problem med olika system och sådana saker. Det hade ju alla då och då. Annars så var det en fin maskin, Lansen, den tuffa på. Och navigatörer, hade ni alltid med det, nej, eller hur såg det ut här? Vi hade, det kom till F-17 så hade vi, jag tror det var 28 stycken på division, varav 12 någonting var vi navigatörer. Men de var ju på utgående i och med att man visste att Viggen var på gång. Så alla navigatörer sökte sig bort mot det, blev helikopternavigatörer på transporten, flygledare och lite annat pyssliga. Så det minskar ju mer och mer. När så småningom kom till F6, 76 då. Det var på 77. Jag tror vi hade 3-4 navigatörer då. Och det innebar även på F17-tiden att som rote 2, 4, 6 eller 8 i divisionen så var man nästan alltid själv. Så navigatörerna satt i rotechefskärran eller gruppchefskärran. Mm. I ettan och femman framförallt. Och hjälpte gruppchefen att navigera? Ja, det hjälpte. Det var ju navigatörerna som navigerade. Mm. Som pilot. Men navigatörerna, man styrde bara. Man hade ingen aning om vad man var. Det var ju de som skötte alltihop. Mm. Även om man hade kartan som med sig. Så att, och det var ju så, när man lyckades med ett företag, då fick ju piloten all cred. Va? Misslyckades så fick alltid navigatörer en massa skäll. Så som det ska vara, låter det så. Ja, ungefär. Mm. Hur var liksom samarbetet i cockpit då, när man flyger med en navigatör? Då hade man haft med navigatören under planeringsfasen? Eller ja, var ja. Och då planerar man tillsammans. Om man är uppsatt med navigatör och navigering, då planerar man tillsammans. Och det var ju alltid tidskrav också. Och i luften så dirigerade navigatören att på kurs vänster 2, höger 2, vänster 3. Sväng kom 30 sekunder. Järnväg ska komma nu. Vi är 5 sekunder sen, ökar något. Sköt i höger. Och sen talar man ibland om att verifiera. Järnvägen kommer nu, bra. De såg inte så bra i baksits på landet framåt. Ja, de såg mest åt sidorna. Och likadant i samma med instrumentflygningar och instrumentlandningar så stöttar ju de med farter oftast. Så alltid när man kom från höjd ner så anmälde man alltid 1000 meter. Och kollade att man hade samma höjdinställning. 1000 meter, check. Och likadant i nu landningar så brukar de ofta läsa farter. 300, 290, 280, 280. Man skulle ha 260 barnen och kilometer i timmen. Och likadant vid bombfällningar och raketdörren. Då var det de som läste höjden då. Man tog upp och vände runt och dök man. Och fällning kommer nu. Satt de och läste vinkeln och höjd. Och talade om att nu ska jag fälla. Så det klarar man ganska bra själv också i för sig så småningom. Så bombfällning, det var ju 20 graders dykvinkel. 2 kilometer avstånd från målet och 720 meter. Det var kriteriet. Och de hade oftast ritat med sån här fettpenna på sargkanten med olika vinklar som kunde titta ut under dykningen. Är det 15 grader eller 20 grader? Och så fick de korrigera manuellt beroende på. Raketer sköt man normalt i 15 grader, 1400 meters avstånd. Så att det var de bra på. Och sen var de med allmän hjälpreda. Det var alltid trevligt att vara två också. Det var ju skillnad man fick komma med Viggen sen. Då kunde man ju sköta allting själv, men det var ju man var ensam i flygmaskinen. Mm. Då hade man lite mer datorer som hjälpte till också. Ja. Så. Det var ju en enorm skillnad att gå från Lansen till Viggen. Ja, du hoppade över en generation där egentligen kan man säga. Ja, kan man nog säga. Men då Lansen, så du kom till F17 och var där ett par år och sen så var det F6 Karlsborg? Nej, jag var ju där i 3 år. 3 år. Och efter 2 år var du hade motorstopp och fick hoppa. Och sen efter 1 år till. Och sen kom de på att man hade rättat de här DMT-testerna en gång till. Och kom just på det. Att det var några stycken som låg under gränsvärden. Mm. Framförallt de som hade havererat. Och det hade ju jag gjort. Mm. Att det var motorstopp spelar ingen roll. Nej, precis. Det är svårt att påverka som förare. Ja. Och då var jag navigatör ett halvår på Lansen. Vilket var ganska spännande också. Men det ville jag inte vara. Så jag sökte mig upp till F21. Så flög som navigatör på lättattacken där. I 1,5-2 år. I samband med det så Folke P. Sandahl eller Palle Johansson, en pedagog och överste löjtnant och duktig människa, han höll på med det där med meditation rätt mycket. Så han fick mig och 2 andra att börja meditera. Det är ju vanlig avslappningsövning. Mm. Lite indiskt tjafs emellan. Mm. Men och det gjorde vi 1 år ungefär. Och sen fick vi testa om. Och då var det bra både för mig och
mina två andra kollegor. Men vad är DMT för något? Defense Mechanism Test tror jag det står för. Det är en subliminal test där man ser på bilder. Det är två serier. Det är 20 visningar i varje serie. Den första visningen ligger bara på en hundradel. Och sen blir tiden längre och längre och längre. Upp till bildvisning 20 som är nästan 2 sekunder. Och det motsvarar ungefär åldern. Första, andra, tredje bildvisningen för första, andra, tredje åldern. Och bilden som sådan, det är en person som sitter neutral med ett instrument, en fiol framför sig. Och bakom så står en arg gubbe med stora tänder. Och i början ser man ju ingenting och så småningom man uppfattar lite grann vad det är för någonting. Och beroende på när man uppfattar det hotet, eller man får efter ett tag inte ser hotet, så kunde man då tolka det som att försvarsmekanismer som var på olika sätt då. Och sen gjorde man en serie till likadant fast spegelvänt då. Och för pojkar så är det en liten pojke som sitter där, och för flickor så är det en liten flicka som sitter, så man kan inte använda fel bilder på kvinnor. Den här pojken eller flickan som sitter där, det motsvarar ju dig själv, så du inte. Och sen har du hotet bakom. Och så finns det väldigt massa varianter på hur man tolkar det och räknar och grejer och sådana saker. Det låter lite som hokus pokus. Ja, det var ju väldigt stor kritik mot det också. Ja. Och framförallt så var det att Dr. Neumann som hade gjort det, Thomas Neumann, han gick ju baklänges, va? Han tog ju de som hade havererat och tittade på dem och letade tecken ungefär, va? När han sålde det här till England sen så fick inte han se de som hade havererat. Och det visade sig att då var inte han lika pricksäker längre. Nej, okej, okay, så han hade, så att, det var lite mer riggat. Sen har ju visat sig sen också, efter nu i samband med våra böcker, Göran Jakobsson och mina böcker, har vi tittat på det här. För jag har plockat ut all DMT-resultat. Jag har alla DMT-resultat i hela flygvapnet. Och räknar vi på det hela. Det var ju så här att i samband med den här DMT-kommissionen, förutom vi som fick sluta flyga ett tag då, så var det väl ett 70-tal till som hade anmärkningar, men bedömdes så att de kunde fortsätta flyga. Och 40 år senare när vi tittade igenom detta, hur det egentligen gick, så visade det sig faktiskt att de som hade sina anmärkningar på DMT men fick fortsätta, där återfinns provflygare, uppvisningspiloter, duktiga SAS-kaptener, flyglärare, alltihopa. Vilket det gör även i den, så att säga, gruppen som inte hade anmärkningar. Men där fanns det fler fall av tillbud, flygolust, folk som har slutat, sådana saker. Så att den gruppen som var visst DMT-belastade var alltså utfallet bättre än de andra. Det låter nästan som någonting någon forskare skulle kunna forska lite mer kring och se om det liksom går att liksom statistiskt säkerställa de här sakerna. För då kanske man kan använda det omvänt istället. Ja, nu är det ju så här att DMT försvann ju 2014. Mm. Jag tyckte det var synd, för att det var ett visst värde i det hela. Man kunde, oavsett om det stämde igen. Jag har ju själv jobbat på UTK som urvalspsykolog. Mm. Uttagningskommissionen, va? Uttagningskommissionen. Mm. Och från början var ju DMT den bila. Var det minsta anmärkning, pang, då var det inte en chans då. Till slut så var det ju mera en rådgivande del av det hela. Och bra värden trots lite DMT, ja, gick bra ändå. Sådana saker. Och till slut försvann den 2014. Och det berodde ju på att det inte gick att validera om det. Nej. Och att den tiden ut i psykologer, det är ju en Lunda-grej det här. Mm. Jag är ju Lunda-student. Så jag lärde mig det här som Lundastudent också, fast olika varianter, det finns olika typer av DMT, så att det var ingen som ville hålla på med det där också, så att man slopade det där faktiskt då. Mm. Och anledningen till att man förde in det här, det var väl i samband med en ganska stor total, alltså när man gjorde en total översyn över hela stridspilotutbildning och uttagning. Ja, och det, uttagningen som sådan egentligen i flygvapnet, den har varit ungefär likadan i alla år. Man har bara bytt instrument ifrån mekaniska prylar till datorer och sådana saker. Kravbilderna har varit ungefär likadan. Och även om man nu vissa år, framförallt på 80-talet, tryckte mycket på blivande ledarskap och grejer och sådana här. Och, vilket man har ju visat sig sen att det behövs inte, för att de som vill bli bra ledare, de blir ju det ändå på något sätt. Men att annars har det varit ungefär samma kravnivå. Men man bytte ju lite olika typer av instrument, som sagt. Samtidigt som DMT var infört. Men den stora skillnaden som gjorde att man fick ner avgångarna ifrån 60%, vilket det var i slutet på 60-talet, ner till ganska moderata, kanske 15-20%. Det var ju någonting som hette OCAF, Operation Kvalitetshöjning av flygförare.
Och det var också han, Palle Johansson, Folke P. Sandahls uppfinning. Det vill säga man utbildade lärarna i pedagogik mycket bättre. Alla lärarna använde samma terminologi på samma sätt. Man forskade även på vad innebar det med mycket lärarbyten. Vilket man kom fram till att många lärarbyten de första 20 passen var väldigt negativt. Vilket innebar på den tiden, även när jag var flyglärare 88 till 90 då. Så om jag var borta, då flög inte mina elever de första 20 timmarna. Man flög bara med sin egen lärare. För att man då skulle bli den kemin mellan lärare och elev. Fortfarande när jag gick där så var det ju anmälan och gradering och titulering och alltihopa. Ingen sa ju det ut till någon där. Idag så är det ju, som du vet även på din tid nu, det är ju en kompiskap. Det är ju en äldre kollega som hjälper. Ja, en coach mer än en kontrollant. Ja. Andeder på alla håll och sätt. Det är ingen som ska försöka hitta fel på dig för att sparka dig, utan det är någon som ska försöka hjälpa ge sig tusan på att du ska kunna bli en bra pilot. Mm. Tänker jag. Och så blev det efter 76-77 faktiskt. Mm. Ja, för det var, där var nog Sverige ganska långt fram, om inte längst fram i världen. Ja. Vi hade ju möjlighet att kunna forska på det i och med att vi var ganska små. Sen 86 så kom ju nästa stora grej. Det var att när vi strök propellerskedet. Mm. Vi hade ju Safiren fram till 1972. Sen kom ju Bulldoggen. Och den var fram till 86 då. Efter det så gick man över till att gå direkt till jet. Och det var ju två läger. De som sa att det här kommer gå jättebra. Och en del som sa att det kommer inte gå. Det är alldeles för fort alltihopa. Men det gick alldeles utmärkt. För eleverna vet ju inte vi någon skillnad. Nej. Eleverna var ju liksom okej att flyga 60 från början. Mm. De hade liksom ingen långsam flygplan att jämföra med. Nej. Dessutom så slapp man en omskolning också. Sen blev ju SK-61 Bulldog kvar ute på förband, men även på Trafikflygarhögskolan som grundläggande flygplan i många, många år. Och Safirerna hamnade så småningom ute på förband och gick ur flygvapnet 1992 allihopa. Ja, men det är spännande just det här med lärare och alltså vilken inställning läraren har. För har läraren som inställning att han ska gallra bort ett visst antal elever i en kull? Eller om man har... Det var lite överlevnadsvärde för lärarna på 60-talet. De fick 6 elever. Mm. Och, ta bort de sämsta direkt. Ja, man plockade bort 2-3 stycken direkt för att kunna koncentrera sig på 3 stycken. Och den som blir bortplockad av ena läraren kanske var bättre än de som var kvar hos en annan lärare, så att säga. Mm. Ja, och sen så går det ju upp och ner också under utbildningen i skeden. Ja, det vet man också. Mm. Det finns ju även statistik på när man gör passbedömningar. Alltså passbetyg som jag hade förr då. Det slutade man ju med sen. Men att man kunde gå ifrån under olika delar, från väldigt bra period ner till sämre period och så upp ännu bättre period. Och sådana saker också. Ja, nej, men det är just med pedagogik. En annan grej var ju också att lärarna var ju kommenderade dit. Mm. Det var ju nästan inga frivilliga. Det var ju de som, ja, en och annan kanske frivillig som kände att det förbandsflygandet, det var ju kanske lite läskigt va. Kände att de inte klarade av det. Eller att det var någon, chefen att bara peka på någon och sa du och du ska bli flyglärare. Mm. Sen blev det ju på 70-talet också att man fick ju söka som flyglärare. Då var det en testning, urval för att kunna bli flyglärare. Och det vart mycket, mycket bättre. Och det där höll man på med fram till och med efter Ängelholmstiden, 97-98 någonstans. Då hade man ont om flyglärare, då började man kommendera folk igen. Och så har det ju varit nu den senaste 15 år, man kommenderar ju folk från förbanden mer eller mindre mot sin vilja. Mm. Så är det ju fortfarande faktiskt. Ja, och det har ju, nu har man ju tagit bort, eller man håller på att ta bort SK6 och köra grobb och utbilda på det, och jag menar, det är inte, ja, det är säkert ett jättefint flygplan, jag har inte flugit det, men som stridspilot så vill man ju gärna flyga snabbare saker, så att det blir, det hänger ju i liksom. Från början, va? Ja. Och det har ju varit mycket synpunkter på det här med nya flygskolan och att åka till Italien och utbilda hit och dit, och groben, ingen räddningssystem och segelflygfallskärmar i och sådana saker, och halva prestanda mot 60. Men det är vad vi har och det är vad vi hade råd med när vi tog beslutet. Ja, det jag menar var att det var just som flyglärare, det kan ju upplevas som mindre attraktivt att söka sig till det än när det är jetflygplan. Ja, eller tvärtom. Flyga ny typ. Alla har ju flugit 60 innan. Men jag är övertygad om, jag har ändå varit med i slutet innan jag gick i pension och diskuterat det med flygplantyper och propeller, inte eller och så vidare. Jag tycker att det kommer att bli bra det här. Det kommer att bli bökigt några år här. Och det kommer inte bli billigt heller. Det hade inte varit billigt att göra det i Sverige heller. Så jag tror att det kommer att bli ganska bra. Och vi kommer att greja det. Flygvapnet kommer att fixa det här. Det är helt övertygad om. Det tror jag också. Jag tänker bara det som
vi kommer ju ha mindre kontroll över produkten nu när vi lämnar bort efter första året så lämnar vi bort det. Det var ju sånt på helikoptersidan. Mm. Jag flög helikopter också parallellt med flygplan från 96 till 09. Och att jag fick helikopterutbildning, det är en särskild fråga i och för sig. Eller en särskild historia. Men i varje fall, jag var med då när vi slutade skola helikopter, grundläggande helikopterutbildning i flygvapnet. Och det gjorde vi, tror jag, 2003 någonstans. Innan dess hade vi haft vår egen flygskola. Nu var det ju så att man fasade ut helikopterna efter plan då. Men man hade ju inte koll på när nya helikopter skulle komma in. Och det var aktuellt, skulle vi ta helikopter 9 som grundläggande helikopter. Det vill säga en ganska avancerad helikopter. Två motor, fast rotor och sådana saker. En jävla bra helikopter. Och nej, det vågar man inte göra faktiskt. Utan då valde man att upphandla i Tyskland. Vilket man har idag med. Personligen tror jag att det hade gått alldeles utmärkt att flyga med eleverna direkt på två motorer i helikopter 9. För det var parallellt med när vi började flyga 60 med våra elever i flygvapnet. Men det, så långt tänkte man inte då. Eller vågade man inte då. Och det var ju en del om inkörningsproblem i Tyskland. Ja, det var ganska många elever som slutade. Alltså det behöver ju inte bara ha att göra med den tyska utbildningen. Men det var ju många som Nej, vi var ju första året så var det ju väldigt stora omställningar. Och vi hade ju en svensk flyglare med hela tiden där nere. Och sen hade vi avgångar. Och då var jag och två stycken till nere och följde utbildningen under några dagar och tittade och pratade med lärarna alltihopa och upptäckte då att det var väldigt stora skillnader. De flyger ju aldrig Eko exempelvis. Nej. Och även om utbildningen som sådana var, så var det en väsensskild från det vi var vana med. Så vi insåg ju då att kulturbiten är ju den stora biten egentligen. Sen kom de hem till Sverige och hade vi ju inte helikopter åt dem. Vissa kullar fick ju flyga jättrandingar ett tag då. Eller det som heter helikopter 6 en gång till. Fast det var ju civila inhyrda helikopter. Och den var ju helt manuell istället för den ganska stabiliserade helikopter EC-120 de hade flugit tidigare i Tyskland. Vilket gjorde att vi fick avgångar då faktiskt. Avgångar, alltså folk som inte är klara då? Alltså bedömdes inte klara här? Avskiljningar? Nu är det ju så att helikopter är ju svårare att flyga. Framförallt mindre helikopter som inte är så mycket system i. Många tror ju att bara för det går fort och låter mycket så då är det svårt, va. Men helikoptern går ju sakta och lågt, det är liksom inget märkvärdigt, men det är ju faktiskt tvärtom. Det märker man inte minst när man börjar flyga helikopter själv. Det är betydligt värre. Dagens helikopter som är ju helikopter 16 och de här helikopter 14 och 15, de är ju systemhelikoptrar med styrautomat alltihop och stabiliseringssystem, så de är ju enklare att hantera på så sätt, även om de är mer komplicerade i systemen. Men rent att bara flyga helikopter, det är ett helikopter 5 exempelvis som jag lärde mig flyga på, JUX 300, eller vanvördigt kallad i armén pisskuren. Och den är ju helt manuell, allting. Och när man flyga på den, då kan man flyga vilken helikopter som helst. Så att, men återigen till det här med skillnaden med att utbilda utomlands. Nu tar vi ju höjd där nere i Italien för att ha flera svenska flyglärare som kommer att följa utbildningen och även vara instruktörer där. Så det kommer att bli en mycket mjukare omfasning och infasning tillbaka sen till Sverige. Sen får vi se hur länge vi håller på med det där och hur det blir med Groben, SK40 och sådana saker också. Men erfarenheten från Tyskland är att man måste ta höjd för det här med kultur, flygsäkerhetstänkande, attityden till flygtjänsten, öppenheten som vi är så duktiga på i Sverige, att tala om när jag har gjort fel även om ingen har sett det, vilket inte finns faktiskt i så många flygvapen. Nej, och då kommer vi in på det här med DA-systemet eller driftstörningsanmälan eller avvikelserapport som det heter idag. Ja, med riksåklagarens brev och allting. Det är också en spännande del i hela den här kulturomvandlingen eller vad vi ska kalla det. Alltså förändringen, man gjorde en medveten förändring just att utbilda lärarna med pedagogik och göra om det till coach och ta bort liksom gallring som medel och så. Det var en produkt av det här OCAF då. Mm. Sen, OCAF kördes det sen varje år. Repetition och en utbildning och sådana saker. Finns det även idag. Och vad är DA-systemet då, om vi ska prata om det kort? DA-systemet är ju någonting som driftstörningsanmälan, och det kom igång i början på 60-talet med stor tveksamhet. Skeptisk, vad är det här för någonting? Tanken var att man skulle anmäla
inte bara tekniska fel utan även när jag själv gjorde fel eller när jag själv höll på att göra fel. Annars är ju den första reflexen när man gör bort sig i luften, man tittar så omkring, var det någon som såg det? Nej, då har det inte hänt, va? Exakt. Men nu skulle man kunna få fram detta. Och framförallt insåg man detta efter 63 när man hade ganska många dödshaverier under en och samma vecka faktiskt på en övning. Även ledningsfunktionerna var ju det som skulle förbättras framförallt. Men det systemet var ju så att de äldre generationerna var inte speciellt pigga på det där. Och dessutom var det flera divisionschefer som använde det där som ett vapen mot. Ja, den här killen, han har skrivit fler DE än de andra här. Det får vi hålla ögonen på, va? Så att det blev ju att folk faktiskt råkade illa ut för de skrev DE. Vilket gjorde att, jag skulle vilja säga så här, att DE-systemet började inte fungera godtagbart för en långt in på 70-talet. Mm. Och det infördes i början på 60-talet. Ja. Men det tror jag många organisationer kan känna igen sig. Alltså man ska genomföra en stor kulturförändring, då tar det lång tid. Särskilt om man inte har sett till att cheferna då är ombord på det här. För om cheferna på mellannivån då aktivt motarbetar en förändring som den högre ledningen försöker införa, då är den ju dömd att misslyckas. Flygsäkerhet i flygvapnet. Första flygsäkerhetsofficeren, eller rättare sagt IFYL, inspektören, var ju Björn Bjuggren. Och det blev han 1949-1950. Man började inse att man måste ha mer koll på flygsäkerheten. Medan på 40-talet hade vi upp mot 25-40 döda per år. Va? 43-44 var de värsta åren. Men samtidigt så var det ju hög kvalitet, eller hög frekvens på flygandet. Höga krav på att utbilda snabbt. Man hade infört fältflygarsystemet 1946 för att få upp antalet volympiloter. I de flesta länder så är det bara officerare som flyger. Men nu valde man att ta fältflygare som det är underbefäl och underofficerare. Och utbildningen gick fort. Utbildningen till ledarskap, divisionschefer var ganska bristfällig. 90% av alla som omkom under 50-talet under 25 år, vilket tyder på mognadsprocess och att man är riktigt kanske fullt mogen att förstå konsekvenserna av vad man håller på med. Mm, lite odödlig. Man brukar säga att den så kallade adolescensen, den psykiska puberteten, kvinnor når den vid 18-19 års ålder. Det vill säga betydligt tidigare än män som når den vid 25 års ålder. Mm. Men i varje fall så blev det ju sakta bättre. Och framförallt i samband med att tekniken blir bättre, räddningssystemet blir bättre. Men den stora förändringen blev i början på 60-talet. Vi skickade några stycken officerare till USA, US Navy. Deras motsvarande, våra FBS, flygbefälsskolan. Och utbildade dem motsvarande divisionschefer i USA. De kom hem, startade FBS. FBS fanns innan som flygvapens bomb- och skjutskola. Men nu var det flygvapens befälsskola. Och började utbilda divisionschefer och gruppchefer och rotechefer. Mm. Och den finns ju kvar idag. Ja, jag har ju själv gått en upp till och med divisionschefskurser, så jag har varit lärare där i många år på just inom mina ämnen då. Mm. Men att där kom den stora förändringen. Vi börjar inse human faktorbiten, takten av att utbilda på rätt sätt och att divisionscheferna börjar förstå mera hur sina divisionsmedlemmar, hur de fungerade och alla är olika och den här biten också. Ja, det är precis det jag pratar om när jag är ute och hjälper företag, alltså med ledarskapsutbildningar och så. Det är ju att medvetandegöra sådana här processer liksom med att förstå andra människor och förstå hur andra människor fungerar och förstå sig själv också. Varför gör jag som jag gör? Det är ju oerhört viktigt. Man måste prata, prata med folk, inte bara prata till folk. Nej, ofta finns det ju den liksom nidbilden av militären att det är en officer eller en chef i militären som står och liksom pekar med hela handen och så. Ja, man har sett för mycket amerikanska filmer med någon sergeant som står och skriker på soldaterna. Och det funkar ju liksom inte. Nej, det är ju inte det. Även när jag kom till F-17 i 1970 då, var det fortfarande så att man fick säga du till fältflygare och navigatörerna. Men man titulerade officerarna, Fänrik Löjtnant, kapten uppåt. Mm. Och det fick man göra så länge man var GFSU, alltså grundläggande flygslagsutbildningselev, under drygt ett år. Sen fick man bli du med dem. Mm. Och jag tror jakten var lite tidigare på det, men attacken var ganska strikt där faktiskt. Men att icke förty så hade man ju divisionschefer som väldigt mycket brydde sig om redan på den tiden, om sitt folk.
när det händer saker och sådana saker. Ja, det där märker ju människor också väldigt tydligt. Alltså vem som är, bryr sig om mig på riktigt och vem som inte gör det. Det blir ju väldigt, väldigt tydligt. Så är det någon som inte, ja, som bara vill göra karriär eller alltså, ändå, jag tror alla har haft en dålig chef. Och det är de man lär sig mycket av, att det funkar liksom inte. Man får inte ut det bästa av människor. Framförallt när det händer saker, när haverier händer, så sätter ju ledarskapet på prov. Mm. Och som divisionschef så sitter du mitt i timglaset. Mm. Du har tryck uppifrån, från haverikommissionen och övriga chefer, att reda ut det hela. Och du har tryck underifrån att ta hand om din personal. Då. Och där är du ganska ensam. Mm. Och det var en av de saker som jag identifierade sen som flygspecialpsykolog tillsammans med min chef, då, flygläkaren Janne Linder, att det är ju där man ska stötta divisionscheferna. Gå bakom, 1,25 bakom och sufflera så att säga och hjälpa till. Mm. För de är väldigt utsatta. Men också det här med debriefing efteråt, kunna stötta folk individuellt. En del är det enklare för att bara flyga direkt, en del behöver tänka efter lite mer. Men framförallt det som fanns förr, på gott och ont vill jag bara säga, det var ju att när det hände ett haveri så fanns det alltid ett gäng äldre piloter som har varit med förr när det hände, som kunde stötta de yngre, som vars kamrater kanske var där omkommit. Mm. Och det senaste dödshaveriet vi hade i Sverige, det var ju den 26 oktober, tror jag var. 2007? Nej, 1996, med flygplan. Ja, du tänker flygplan. Göran Karlsson. Mm. Och sen dess har vi inte haft något i fixed wing. Nej. Medan helikopter var ju 2007, fyra stycken i Ryder. Mm. Men att det innebär ju då att ingen har ju den erfarenheten. Jag minns ju själv från F6, när vi hade 6 omkomna på 5 år här. Och hur det var, hur det fungerade. Och det var ju mycket de äldre som vi fick stötta, de yngre. Mm. Och vi hade chefer som har varit med förr också, kom ner och var med och snackade. Folk som intendenten kommer ihåg kom ner. Han har inte flugit på många år, men han var med på 40-talet och flög 50-talet. Mm. Och sådana saker. Och det är ju någonting vi har lagt krut på ifrån mitten på 90-talet, att utbilda från rotechef och uppåt, även ja, från början också, det här med human factor och... Ja, det var jättetydligt på flygskolan redan, ja, alltså att man går igenom. Ja, och jag har varit många gånger på flygskolan. Sen kom så småningom min kollega Persson då, som då byggde vidare på det där också. Och, men just det här med att utbilda rotechefer, gruppchefer, flygchefer, divisionschefer och flygchefer måste förstå hur man ska kunna hantera detta utifrån ett högre chefsperspektiv. Mm. Vi har till och med haft utbildning då och då för blivande flottillchefer. Framförallt nu sen i mitten på 80-talet när vi började få flottillchefer som inte var flygutbildade. Förr var ju flottillchefen ytterst flygsägaransvarig på en flottilj. Mm. Han kunde beordra flygning. I och med att man tog bort det, så var det ju flygchefen som hade det största ansvaret. Mm. Den lokala flygchefen, ja, som är ju, ja, ja, överstlöjtnant typiskt och sitter över, precis över divisionsledningen, kan man säga. Lokal flygchef är relativt nytt begrepp, det kom ju på 2000-talet också. Men även flygchefen på 80-90-talet var ju högst flygsäkansvarig. Då hade man ingen central flygchef på den tiden, då var det flygchef och sen fanns det flygsäk då. Sen i takt med alltihop har minskat så fick vi en central flygchef och sen lokala flygchefer då. Så det har varit under din tid då. Mm. Men att det var en stor sak att bli flottiljchef, ansvarig för en flottilj och inte veta någonting om flygning egentligen. Mm. Om den operativa biten. Men de flottiljchefer vi har haft som inte har varit flygande har skött sig väldigt bra. Alla de jag har träffat, och har vi träffat alla tror jag. Jag är en väldigt mycket duktig flottiljchef på F-16 nu, även om de inte flyger så mycket där, Pernille. Och vi har haft många bra tjejer i de befattningarna faktiskt. Mm. Det hade aldrig gått på 50-60-talet, för man hade helt annan syn på kvinnan då. Mm. Ja, det är ju relativt historiskt sett ett nytt fenomen med kvinnor i Försvarsmakten. Nej, men det jag tänkte på där, det är ju, ja, det är ju väldigt komplex verksamhet det här, och jag brukar nämna det på YouTube-kanalen och på podden, att det är lätt att man fastnar vid det här, att det är piloterna och flygplanen och så, men det är ju en extrem stor laginsats för att få upp det där flygplanet med bränsle och vapen. Och sen så när man väl har kommit upp i luften så kan man ha stridsledning från de här radarjaktledarna som hette förut nere i berget och så vidare. Det är ju ett riktigt teamwork på en flottilj. Det finns ju någonting som heter CRM, Crew Resource Management, som kom
igång i 70-talet någon gång, i civila. Och så bygger på hur man samarbetar i en besättning framförallt. Det heter ju crew resource management, sen var det cabin resource management och sen var det då company resource management. Men att när vi försökte införa det här i början på 2000-talet, mitten på 2000-talet, i flygvapnet via FPS och så vidare, då tyckte man, nej men vad fan, vi flyger bara ensitsiga flygplan, vi behöver inte det här, va. Så det tog flera år innan man kunde övertyga dem om att det handlar inte bara om enskild flygplan, det handlar om enskild pilot i ett flygplan tillsammans med förbandsmedlemmar, med stridsledning, flygtrafikledning, markplan, alltihopa är ett komplext system som ska kunna samarbeta. Det är CRM i flygvapnet. Mm. Men det tog lång tid att få den insikten faktiskt. Mm. Men det, om du tittar på haveriet i den ungerska tvåsitsen som havererade, då var det också en ren cockpit resource management fråga. Herregud, de lever ju fortfarande på öststatstiden. Jag känner ju flertal, de är piloterna ja. Faktiskt. Ganska väl. För det är ju lite speciellt så i just i flygvapnet, alltså så som jag slutade som mission commander eller uppdragschef som heter på svenska, just att man som kapten leder, ja, det kan ju vara översta generaler till och med, i den flygande delen av, alltså planeringen för passet, genomförande och utvärdering efteråt liksom. Mm. Alltså det projektet, om vi ska kalla det flygpasset. Det är lite unikt och det gör ju, ställer ju höga krav så här, alltså att man har den pondusen då som kapten och liksom kunna, i vissa fall måste man ju kunna säga emot. Men det där har imponerat mycket på, både på Red Flag och de här stora övningarna, att det kommer svenska killar som bara är kaptener och gör ett kanonjobb i planering och som mission commander och alltihop detta. Det imponerar ju väldigt mycket på framförallt NATO. Mm. Sen har ju de en kapten i NATO, nu ska inte vi liksom göra exakt som NATO gör, men om du stannar tillräckligt länge i USA så blir du ju major i princip per automatik så. Kapten är ju en väldigt juniorgrad, så hos oss har ju kaptenerna historiskt sett varit där, de som står för mycket av liksom det flygande, vad ska man säga, minnet. Just alltså gamkapten är ett begrepp, så här, gamla kapten på bakre bänk är ett sånt begrepp. Och det i USA så blir du ju åtminstone major innan du blir, alltså så per automatik. Så. Och i Sverige var det ju så att man tog sig ut mot kapten och gruppchef. Mm. Så alla piloter blev ju kaptener. Mm. Sen ska man ju gå allmänna kursen, stabsprogrammet, alltihopa för att bli major och högre kurser för att bli överstelöjtnant så småningom också. Men det här med yrkesofficerflyg som kom ifrån egentligen från 86 och framåt när fältflygarkåren slutade. Peter Lindén är ju en av de sista fältflygarna faktiskt. Mm. Ja, vi intervjuade Peter Lindén här precis innan. Ja, jag har träffat honom någon gång tror jag. några gånger i luften och några gånger på marken. Bästa vänner i fan 30 år. Men i varje fall, när jag kom ut så var man ju fältflygare av andra graden, furirsgrad. Mm. Och efter ett år så blev man fältflygare av första graden, överfurirsgrad. Då var man fortfarande underbefäl. Mm. Vi gick på underbefälsmässan. Det var viktigt vilka mässor man gick på. Och sedan så kunde då vissa, i vilken ordning man bedömdes, bli första fältflygare. Och vart man motsvarande sergeantgrad då. Sen gjordes det här om då, så att man tog, när att NBO, nya befälsordningen, kom början på 70-talet. Då försvann ju det här med underbefäl och underofficerare. Utan då blev det kompaniofficer istället. Det var ju före detta underofficerare. Och regimentsofficerare. Vilket medförde då att på en division kunde det sitta unga löjtnanter och bestämma över äldre kaptener. Vilket för oss var ganska naturligt, för vi visste att den gamla kaptenen var en före detta fältflygare. Mm. Medan utomstående fattade inte hur det kunde gå till. Nej. Och det där har ju varit, vi lärde oss systemet och folk runt omkring, men det var ju ett problem med alla år där med kompo och regoff. Jag var ju kompo fram till 86 när jag gick en sån här konverteringskurs och blev regoff då, 87. Men att nu har vi ju på väg tillbaka igen. Mm. Vi har uppdragsofficerare eller vad heter det, specialistofficerare och så vidare. Ja, och där har vi valt en annan väg än så som det funkar till exempel i USA då. Just att en specialistofficer är liksom en specifik utbildning. I USA så är ju då en hög specialistofficer, det är ju en tidigare soldat eller airman eller sailor som har liksom jobbat sig upp i. Så vi har valt ytterligare en speciallösning. Ja, men vår lösning idag, det är ungefär som underofficersutbildningen förr. Ja. Faktiskt. Nackdelen med det är ju rent operativt att de som är på helikopter där vi har specialistofficerare som piloter, de får flyga ganska lite. Mm. I och med att man prioriterar
de som är officerare, för att de ska ända upp i divisionsledningarna sen. Vilket har medfört att flera stycken utav de flygande specialistofficerarna har faktiskt slutat. Okej, okay. Ja, det har jag faktiskt ingen koll på. Ja, några har gått över till Hercules faktiskt. Det är ju så, som pilot så vill man ju flyga. Det kan man tänka sig, de flesta som vill ju göra sina jobb som man är uttagen för. Men kan vi inte prata lite mer om det här med flygspecialpsykolog? Vi har inte pratat om 37 så mycket heller. Vi får se om vi hinner in på det också. Så. Men flygspecialpsykolog, det, för min del så börjar ju med att man hade ju en del erfarenheter ifrån de haverierade på F6 här. Och, Karlsborg och utifrån den hur det hanterades, vilket för sig gick hyfsat bra. Men jag var intresserad av det här med psykologin och läste på egen hand pedagogik på distans på universitet och sådana saker. Och sen läste man lite grann också i samband med utbildning på F20, officersutbildningen också. Men framförallt så jobbade jag även som fackintervjuare på uttagningskommissionen. Det träffar man psykologer och läkare, men även en pilot som man då pratar med. När man gör uttagningstesterna till att bli stridspilot så träffar man de första testerna. Och där hade man en del makt att kunna säga till om ja eller nej eller och så vidare. Men att det ökade intresse för det där med psykologin. Sen att jag hamnade i Ljungbyhed, det berodde egentligen på att min hustru bestämde sig för att bli jurist. Och det skulle hon bli i Lund. Så då flyttade vi till Klippan då, och jag sökte in på flygskolan som flyglärare och började som flyglärare där. Ungefär i samband med det så fick jag frågan från dåvarande flygöverläkaren Janne Linder. Han sa så här att vi har ju flygande läkare, det vill säga piloter som har blivit läkare. Men vi har ingen pilot som är psykolog. Och de psykologer vi hade, det var egentligen bara urvalspsykologer egentligen. Mm. De hade inte så bra koll på flygtjänster. Nej, egentligen. Inte, och vilket år är det här ungefär? Det här är 1989 vi framme vid nu. Det är, då fick jag erbjuden att, är du intresserad att prova på det här? Ja, det tyckte jag väl att det var intressant då. Min planering då var att bara flyga Hercules 93. Och det är ingen som helst lust med. Nej. Utan det här var ju möjligt att kunna få fortsätta flyga spetsigt och annat sådana saker. Men det blev så småningom klart via flygstaben att man skulle få på prov genomföra detta. Och jag fick söka in på universitet på egen hand. Skriva högskoleprov och komplettera alltihopa. Så jag tog mig in på psykologlinjen där jag började 90. Och så gick jag parallellt och det var aldrig ur flygvapnet, utan jag flög nästan varje månad på Ljungbyhed. Det passade perfekt. Bo i Klippan, åka in till Ljungbyhed, flyga väder till på morgonen och snitt universitetet på dagarna och sådana saker. Så jag flög rätt mycket ändå. Även 37 på övningar och sådana saker. Men så, jag läste psykologprogrammet och blev klar 95. Och sen jobbade jag inom psykiatrin, vilket är väldigt nyttigt att göra vuxenpsykiatrin, ett år i Linköping. Samtidigt som jag återinflög mig på 37 också då. Då har jag inte flytt 37 på två år, tror jag. På F15 då. Och sen efter det så började jag jobba på flygmedicin och flygsäkerhetsavdelningen. Och uppgifterna där var ju framförallt att bygga upp det här med kris- och stresshantering, stöd till divisionschefer, stöd till divisionerna, utbildningen och biten, samt även utredningar och grejer. Det ingår alltid en psykolog i haveriutredningar. Det är bara att hamnar du där, då är det liksom på andra sidan skranket då. Du kan liksom inte vara stöttande och stödande på divisionen och samtidigt vara med i haverikommissionen. Nej, det blir ju det blir fel, va? Dubbelsidigt så. Mm. Så jag hade ju haft så mycket synpunkter på dåliga utredningar tidigare, så jag var inte speciellt populär på SOK. Så att jag är du populär idag? Ja, det tror jag faktiskt inte att jag... Jo, i och för sig, men att jag har haft allt annat synpunkter. Jag är ju haveriutredare, utbildad. Mm. Ja, jag tänkte vi skulle prata lite om det sen också. Ja, så jag har ju varit med och gjort många utredningar. Framförallt om jag gjort internt i flygvapnet. Och på den resan blev det att det väldigt mycket ut på förband. Jag såg till att ha flygtjänst hela tiden. Kravet för att bli flygspecialpsykolog är att du ska ha minst 10 års flygtjänst på division. Och kunna tänka dig att vara kvar till pension i alla fall. Pensionen var ju 55 år då. Och det är ju lite. Man börjar 90 och sen är klar 96. Tar det 2 år att bli legitimerad. Småningom är det inte så många år kvar. Nej. Men jag sa från början att är det så att jag klarar av alltihopa detta och får en bra tjänst, då kommer jag vara kvar. Och det var jag. Jag var kvar sedan jag var 67 år. Mm. 12 år längre. Mm. Och då var det åka runt och stötta och utbilda divisionerna? Ja, utbilda, stötta, hålla kontakt med mycket
vård kan man väl säga också. Oftast vårdnadstvister och sociala problem, skilsmässor. Mm. Det där är jättespännande, för det är min upplevelse också. Jag har haft lite personalansvar och liksom varit med och haft anställda som har gått in i väggen, som det kallas, och även liksom sett. Och det är ju, när du pratar om stress, så att så, det är ju i princip aldrig det bara är jobbet, utan det är ju alltid i samband med att det kommer in något privat då, med att det, och med bråk hemma, jag menar, det vet man själv. Om man har sjuka barn som man har sovit dåligt, eller att man har barn som är sjuka, eller det har varit bråk, alltså, det är sådana saker som kan liksom rycka ifrån en från det mentala, alltså, när man är på flygtjänst på diven, då vill man ju, alltså, då måste man verkligen vara närvarande, och har man för mycket som är runt omkring, det blir ju liksom ett direkt, ja, det blir farligt direkt. Ja, i 8 fall av 10 är det så. I vissa fall är det bara skönt att gå på jobbet och flyga och slippa skit. Absolut. Men, och där man, måste man ju känna sig själv och ha den här utbildningen. Men och bara det att de lärde sig att man kunde söka upp och få stöd och hjälp utan att det så att säga hamnar i systemet. Va? Mm. Jag tog hjälp av det under en period och gick några med några samtal. Jo, det är ju jättebra liksom, för att lätta att på trycket. Varje division har man ju haft olika kontakter på. Och oftast så var det, inte oftast, men vid flera tillfällen så var det de som hade gått på ganska nyligen som divisionschefer. Mm. Och kanske hade veckopendlat och grejat och fick ett helt annat ansvar plötsligt. Och att man då fick, de kom i princip från högre kursen och nästan direkt blev divisionschefer och sådana saker. Så att det har varit en del sådana saker. Då. Och sen det här med flygolust också. Mm. Det har vi alltid haft, mer eller mindre. Ganska lite nu. Kan du inte berätta lite om vad det är för någonting? För det kanske är lite konstigt för den som är utomstående. En smygande känsla av att jag inte trivs i det här. Det är lite ångestrelaterat att bara tänka på flygtjänster. Oftast beror det på att någonting har hänt som gjort att jag har skrämt mig. Självförtroendet har gått ner. Man är inte lika säker på sig själv längre. Och det har kanske hänt saker runt omkring. Någon annan som har råkat väldigt illa ut. Och jag vill inte råka illa ut för samma. Det kan vara lite tryck hemifrån också. Den ålder som det mest inträffade detta, det är när piloten är 27-28 år. För då har de hunnit bli färdutbildare. På förband har de hunnit bli rotechefer. Och kanske gruppchefer. Och de har skaffat familj, barn, byggt hus, alltihopa. Det är ett mängd olika saker som gör att drar uppmärksamheten ifrån att bara flyga och lera innebandy. Va? Som man gör som ung pilot. Då. Och där kan jag få smyga sig på att jag hinner inte med det hela. Många är ju öppna med detta och berättade då att jag känner inte motivation för flygning och det känns lite obehagligt. Man flög mindre också. Ju mindre du flyger, ju mer känns det obehagligt att gå tillbaka, lite ovant och sådana saker. Då det är ju verkligen så, när man är i otroligt flygtrim och har flugit mycket, då är liksom, man klär på sig flygmaskiner och allting känns liksom riktigt toppen. Men om man inte har flugit på lång tid, då kan det, har jag i alla fall flera gånger känt, då finns det ett litet sådär mentalt motstånd på liksom, för det är lite jobbigt så. Och jag kan tänka mig att det är om det liksom går mycket längre. Ja, framförallt de här som då, som kanske även erfarna piloter som hamnar upp i staben. Förr såg man ju till att flyga åtminstone 4-5 dagar i månaden. Mm. AFD, allmän flygträning. Ut på förband och hänga med grabbarna som slängfyra i avancerad flygning. Man flög Viggen och Draken och så vidare. I takt med att flygtiden gick ner och att arbetsbelastningen blev större och större, så var det längre och längre mellan de här perioderna. Kanske ett par månader, kanske på ett halvår. Det innebär att då föll grejerna bort. Man måste göra nya prov med flygutrustningen och alltihopa det här. Man hamnar i moden man måste genomföra grundläggande övningar, vilket slet på divisionerna. Kommer en gubbe från staben, så han ska börja köra det här nu, han kan inte hoppa in direkt och vara med i varje fall. Mm. Vilket gjorde att det tog längre och längre tid. Och då byggdes upp ett motstånd, när jag skiter i det här ungefär. Mm. Och sen har ju de som har skrämt sig efter ett haveri. Och desto yngre du är, desto mindre erfaren du är, ju större impact är det på ditt psyke när någonting händer. Därför att du har lite erfarenhet bakåt. Är du en erfaren pilot och du råkar ut för någonting, du kanske ställer till det med dig själv, då har du ändå en lång erfarenhet bakåt att luta mig mot. Ja, jag kan det här egentligen. Va? Men jag vet en kille faktiskt, flygade på GFU, som skulle gått ut som kursjätt. Han var väldigt, väldigt duktig. Bara någon vecka innan så sa han upp sig. Att han inte hade lust längre. Mm. Och då är det mentala som spökar. Ja, och det var ingen som frågade varför. I andra sammanhang så träffade jag honom flera år senare.
Och jag frågade honom vad som hände egentligen. Och då berättade han det att han hade haft väldigt nära en allvarlig fågelkollision på en lågdamm SK60. Precis att det strök ur huvudet. Mm. Och det där skrämde upp honom så mycket att jag tänkte, nej, vad är det här för någonting? Vad är konsekvensen om den har träffat mig? Nej, jag väljer någonting annat. Mm. Sen är det väl också så att hur stark är motivationen att vara pilot eller vara officer? Va? En del vill ju snabbt gå iväg och göra karriär. Man gör sin flygande karriär och upptäcker att ja, så kul är väl inte det här. Och jag är till och med inte bästa, skarpaste kniven i gänget ungefär. Kanske man väljer att göra en stoppskarriär istället och gör en väldigt lyckad stoppskarriär. Och i princip lägger ner flygandet också. Och gör en bra karriär där istället också. Och en del säger ju som det att jag trivs inte med flygtjänsten, jag vill göra det. Och det är okej att göra det idag. På 60-70-talet så var det inte okej. Då var det ryggproblem och det var magproblem och det var huvudvärk och det var nackar och alltihopa. Man hittade på någonting, man till och med psykosomatiskt. Det gjorde man på 70-talet också. Och på en division så identifierar man väldigt snabbt de där killarna. Mm. De trodde att de kunde mörka. Det var alltid samma killar som var förkylda på övningar exempelvis. Mm. Och som var tvungna hem att vabba barn när det var mörkerflyg och sådana saker. Men att... Idag tycker jag det är bättre, för det är en sån öppenhet mellan divisioner, mm. divisionschefer och medlemmarna. Alltså i divisionen, man känner ju varandra så väl också, så att man har ju ett extrem stöttning av varandra. Ja. Och det är väldigt, alltså mycket, mycket, mycket närmare varandra än vad jag har varit i alla fall på mina civila jobb. Nu har jag varit liksom chef när jag har varit civil, så det blir ytterligare en sån. Men just att man har varandra nära och att det finns en öppenhet, att det inte är liksom någon berättar någonting jobbigt. Det är liksom inte att någon håller på att klanka ner på det, utan istället så liksom stöttar man. Nej, och det där vet jag, tycker jag. Du beskriver ju din erfarenhet så mycket du gör än min, men jag har ändå märkt att lite grann jaget före laget ungefär, va? What's in it for me har spritt sig de sista 10 åren. Hur tänker du då? Att på min tid så bodde man ihop, hade ont om pengar. Man gjorde allting, tjänsten och friheten tillsammans. Man blev ett väldigt sammansättat gäng på 3 år. Va? Mm. Och sen ut på förband och allt på samma sak där. Man fick ju inte bo utanför flottiljen även på F-17 det första året. Vilket gjorde att man hade alltid tryggt stöd av varandra. Mm. Medan jag upplevt ibland när jag pratar med yngre piloter att man upplevs som en konkurrens ibland. Va? Att man gäller att slå sig fram och visa sig på framfötterna här. Det vill säga... Kanske mer att jag själv är viktigare än laget på något sätt. Va? Jag kan inte säga att det är utdraget, men det är bara en känsla som jag har utvecklat. Och det kan bero på det här att man inte längre bor tillsammans, att man får bo på stan och sådana saker. Absolut, det är intressant. Det blir, vi kan ju bara spekulera, men jag tänker liksom något som har bidragit är ju säkert lönediskussioner och sånt också. Det har blivit liksom en mer, vad ska man säga... motstånd mot alltså arbetsgivare kontra arbetstagare, och det gör ju kanske att man inte vill göra det här lilla extra, för det är ju, och sen så idag så är man ju, ja, i många fall så kan ju ens partner tjäna mer än en själv gör, åtminstone fram till nyligen när man gjorde en liten översyn på avtalen, och sen så har man flyttat runt och ja, småbarn och alltså det blir, man är ju äldre när man kommer ut på division nu än man var innan också. En annan sak som är viktig idag, det är ju också att förr så flyttade fruarna med, samarna med, vart mannen nu åkte. Idag så är ju oftast kvinnan mer välutbildad och tjänar mer än vad stackars pilot gör. Och då hamnar man ju direkt i konflikten, ska jag fortsätta eller inte fortsätta? Sen är det också så att på min tid så valde man flygvapnet, och var det flygvapnet för resten av livet ungefär. Mm. För många så var det en del att jag håller på med det några år, sen ska jag in i SAS, eller in i flyg. Medan idag så är det ju allmänt så att folk inte vill ha kanske en utbildning och ett yrke i 10 år. Sen vill man pröva på något nytt. Går man in i flygvapnet när man är 20 år och är där i 10-12 år. Sen kanske det är aktuellt att titta på någonting annat, göra någonting annat. Och inte bara vara kvar i firman också. Och det där tror jag inte riktigt man har tagit höjd för när det gäller löner och sådana saker. Att premiera de som är kvar. Och även inse att det kommer att vara ett visst antal som slutar och vill göra någonting annat också. Du själv är ju ett exempel på det som har valt att pyssla med någonting annat efter en lång karriär i flygvapnet. Och du slutar inte som chef kalsong för året eller någonting. Utan och där har du också en ny grej här med nya pensionsåldern. De har varit ju tillbaka, de som har varit anställda när de var 55 år, de får ju 55 år. Men de som anställs nu, de ska ha pensionsålder 67 år som piloter. Vad ska de göra de sista 10-15 åren?
Nej, det är... Okej, du kanske kan vara flyglärare upp till 60 kanske och sådana saker. Va? Mm. Men sen då? Vad ska du göra i 7 år till? Mm. Jag förstår inte riktigt. Jag har ändå pratat med flera stycken om det. Vad är det tänkt? Finns det någon planering för de här nu? Om vi hoppar fram 20 år i tiden. Mm. Nej, det är ingen som har tänkt vidare. Ja, men det är väl lite den totala känslan som gjorde att jag liksom till slut valde att sluta. Det är ju... Det liksom, man kanske inte riktigt har tänkt igenom allting till liksom slutet och ibland så gömmer man sig lite bakom, med min uppfattning nu då, som försvarsmakt så gömmer man sig lite bakom att det liksom allmänna pensionsåldern, det står ju försvarsmakten egentligen fritt att hitta på egna lösningar också. Det är ju försvarsmakten, är en egen myndighet och den största myndigheten tror jag till och med, så att det går ju att hitta vägar, men sen så har de ju, man har otroligt mycket att göra, och flygförarskråt eller pilotskråt är ju ett litet skrå, för det är ju massa med problem med, det är alltid utmaningar, vi ska tillväxa som det är så fint, alltså det har ju hela officerskåren, du har soldater, du har värnplikt, alltså att det här är ju bara en fråga av många, så jag förstår att det men som pilot, så som alla människor, så vill man ju liksom, man ser ju sina grejer som man fixar till för sig själv såklart. Men sen när det gäller pilotfrågan och pilotlönerna, så är ju det, alltså, det är ju en skitsak i den stora ekonomin egentligen. Men ändå det sitter handlar det så mer lång om tid, jämlikhet och grejer och vilka håller emot. Mm. Och dessutom är det så att många tror att flygvapenchefen äger frågan, men nu gör inte han. Utan han tycker som vi, varför de senaste flygvapencheferna. Mm. Men att det är arbetsgivarverk och helt andra krafter igång. Mm. Men till försvarsmaktens försvar ska jag säga, så nu har man gjort en översyn på och jag tycker att det ser mycket bättre ut och är liksom ganska rimligt, så att men det är ju, den här ständiga utmaningen, alltså flottiljerna finns ju på ganska så små orter, och det vill ju till att man flyttar dit, och då kanske man redan hunnit skaffa sambo eller fru eller man, beroende på vad man är, och då är, som du var inne på där, för att man ska, måste nästan ta med sig frun för att det ska liksom funka bra med livet med småbarn och sånt där. Och det är inte alltid helt rätt. Nej, sitter du med en fru som har ett chefsjobb, bra betalt någonstans, och om du ska börja flytta, ska du börja veckopendla då flera år, för det funkar inte. Ja. Vad tycker du kännetecknar ett bra psyke för en stridspilot då? Du som har varit och pratat mycket med. Det är en lyssnarfråga som jag har fått av en av mina supporters. För det första så är det sådana här grundläggande saker som kapacitet och koordination och sådana saker. Det är de självklara sakerna. Kunna gå rakt fram och tugga tuggum utan att ramla en kull exempelvis. Men att annars så handlar det om, för det första, motivation. Men också stabilitet, att du har ett självförtroende som ligger på nivå av vad du kan. Och har en önskan att kunna bli bättre. Du ska vara frågan, du ska vara sökande och sådana saker. Du måste vara lagperson, du måste kunna lita på andra människor. Och de ska kunna lita på dig. Det är väl det grundläggande. Sen neurotiskt lagd eller inte, det är väl alla mer eller mindre på något sätt, men man måste ändå kunna ha ett stabilt psyke att kunna ta motgångar och analysera sin situation och kunna gå framåt. Överhuvudtaget så ska man kunna vara ganska vaken i dagen, både mot sig själv och andra. Och dessutom just det här med lagspelare. Man brukar jämföra det hela med att vara hockeyproffs, va? Det innebär att du har ett disciplinerat sätt att vara. Du måste följa en arbetsgivares regler och grejer, allt vad det innebär. Då är det en tränare, det vill säga divisionschef, som talar om exakt vad du ska göra. Du kanske inte alltid är lika nöjd med detta, men du ska klara av detta. Samtidigt ska du kunna vara innovativ, våga ta nya initiativ på planen och alltihopa inom de gränser som gäller. Och kunna kontrollera dig själv. Det är väl ungefär en bra liknelse. Ganska höga krav. Ja, ganska höga krav. Men att det är ju... sen kan man fråga, karriär eller inte karriär? De som gör karriär, är de bättre piloter eller inte? Det tror jag inte är någon skillnad. Och likadant är man var inne på 80-talet. Man skulle ta ut folk som verkar ha bra ledarskap. Och ledaregenskaper. Vilket då är egentligen helt fel. För att tittar du bakåt, bara så sent som på slutet på 90-talet, så var ju 80% någonting utav de högsta cheferna flygvapnet för detta fältflygare. Mm. Det vill säga folk som bara sökt in för att vilja flyga. Ja. Och så småningom har det väldigt intresse intressant för faktiskt. Det hela. Ja. Och så har vi gjort karriär då. Mm. Så att det här med ledarskapsbiten, den växer fram i karriären så småningom. Mm. Och man får ju möjlighet att växa som människa och testa också i olika, alltså rotechef och gruppchef och flygtjänstledare och allting. Precis, och man får gå de kurserna, man prövar sig i verkligheten och sen upptäcker att det passar mig bra och så vidare. Mm. Och så växer man vidare, till slut så
när man på en chefsbefattning någonstans. Kanske divisionschef eller så vidare. Sen är det också så, rädslan är ju väldigt ofta att i och med att du bestämmer dig för att bli major, då vet du om att då måste du egentligen tänka översta löjtnantsnivån också. Mm. Annars så hamnar du som bygdemajor någonstans på förbandet. Mm. Ja, det är många som drar i den. Alltså just major har varit divideringserfarenhet och upp till Uppsala, flygstaben eller Stockholm. Eller, så att det. Så att det är ju... Ja, det är livspusslet där. Alltså, det är ju, man kan skratta åt det, men det är ju jätteviktiga punkter. Liksom, en annan fråga som jag fått från en av mina Kofi-supporters, där jag lägger upp alla intervjuer jag har där, så vill man bli medlem och stötta varje månad, så har man rätt att ställa lite frågor där. Det är från Göran, han frågar, vad är de stora fördelarna med meditation? Meditation innebär att man lär sig att gå ner i ett lugn, i tomgångstempo. Och i tomgångstempo då har du tid att utan att direkt styra tankarna kunna få psyket och sinnet att sakta ner och lugna ner sig. Du går inte på adrenalin, du går inte på högvarv. Det är väldigt lätt idag i samhället att man ligger med lite stresspåslag hela tiden. Man kommer liksom aldrig ner i tomgång. Det som upplever man till slut som att köra på motorvägen med ettans växel. Va? Det är väldigt massa energi, men man kommer inte framåt egentligen. Meditationen innebär att man hittar en metod, hur ofta nu man gör det, två gånger om dagen eller en gång i veckan, att gå ner i det här lugna tempot och känna att nu landar jag här i 20-30 minuter. Och för att skaffa energi. Och då ofta så på något sätt utan att man egentligen medveten om det så bubblar vägen det sådana problemområden och grejer. Så det löser sig själv på något sätt. Man inser med längst upp i klartext att ja, men det här är viktigast just nu. Det här ska jag göra. Man är inte längst ner i stressträsket. Nej, stresskorna, precis. Nej, man får helt enkelt tillbaka hela sitt psyke. Det här är ju någonting som vi lär. Jag vet inte hur det var när du gick. Jo, det var PBT. Vi körde ju avslappningsövningar. Ja. Och ett sätt med PBT, det är ju inte bara att avslappning, utan det är även i under ett avslappat tillstånd öva sig i T-sort landning eller någonting. Jag vet inte hur mycket ni gjorde det. Jo, torrflygning som vi kallar det. Absolut, exakt. Jättemycket. Om man en gång gjort ett trafikvarv, startat, landat, kört runt och landat igen, gjort det här. Så här känns det. Den kan man göra 25 landningar på kvällen sen. Och flygutbildningen är upplagd mycket så att läraren ska visa nästa moment en gång innan. Och jag satt faktiskt så Z-metoden kan man göra. Ja, precis. Och idag så med VR och allting så finns det ju väldigt stora möjligheter liksom att utveckla det där. Där tycker jag vi kanske ligger lite efter om jag ska vara helt ärlig. Men det, USA gör ju mycket så att man ska... Att man kan torröva och sen se det visuellt. Jag pratade med Peter Lindén som sagt. Han hade fått tag på en bild då början på 80-talet på... när han körde Isle of Man då, alltså motorcykelracet där. Mm. Alltså, han fick en barnkörning där så han kunde sitta och köra tre lopp varje kväll. Mm. Och det är precis så torrflygning går till. Så det funkar, exakt. Ja. Och jag vet när han höll på med det där. Peter var rolig för att oftast på fredag eftermiddagen så sa han, hej nu ska vi gå till tävla, hej då, vi ses måndag. Och sen måndag morgonen hör man tonk, klonk, klonk i trappan. Då kommer Peter upp i kryckor då, vet du. Tisdag tränar kryckorna, på onsdag tränar på nästa vecka som han har tävlat igen. Ja, han har ett fenomen i både mentalitet och läkekött tror jag också. Ja. Så att, avslutningsvis, Affe, skulle jag vilja snacka lite om haveriutredningar. Du har även varit med på haveriutredningar, vi pratade om det lite innan. Hur blir man haveriutredare? Vad gör man som haveriutredare? Kan vi inte prata lite om det? Haveriutredning består ju oftast av flera olika delar. Dels den tekniska biten med teknik, ingenjörer och folk som kan just det systemet som har gått sönder, som har havererat. Den operativa biten, folk som vet hur man operativt hanterar. Ta ett flygplan som går sönder tekniskt sett, motorstoppar för att stanna motorn, det sköter teknikerna om. Och hur gick det till, vilken typ av övning, det är den operativa biten. Det är operativa människor. Och så finns det även då numera beteendevetare eller psykologer som tittar efter vad är bakomliggande faktorer. Ofta säger haveriutredarchefen en erfaren person som med flygtjänst och sådana saker också, som jobbar många år. Ovanför det så finns det då jurister som är en styrdel också. Men alltihop är en samverkan att reda på vad som hände. Och då vet man det så kan man fråga sig varför hände det. Och när det är frågan om varför kan man ställa sig flera varför. Han åkte av banan, varför gjorde han det? Jo, det var halt. Ja, men varför?
visste han inte om det? Han visste inte om detta. Varför visste han inte om det? Flygledaren hade inte berättat det. Varför inte berätta flygledaren det? Jag har drack kaffe just då. Inte fått in rapporter. Det finns alltid ett antal bakningar för att gå. De försöker man spåra upp. Så man gör oftast en väldigt kartläggning i detalj på förloppet och så räknar man bakåt så långt man kan. Och så letar man efter bidragande orsaker. Oftast blir den tekniska biten väldigt dominerande. Men ibland så är det väl så att den psykologiska biten, human-faktor-biten, CRM-biten, oftast den som egentligen har startat, initierat någonting. Mm. Begreppet complacency, som betyder egentligen att jag, utan att veta om det, så gör inte jag mitt bästa, är ganska dominerande många gånger. Och framförallt kanske då inom flygeriet där man väldigt rutinmässigt, kanske trafikflyget, man gör exakt samma sak jämt. Det är lätt att man börjar slarva, lätt att man börjar gå kortvägar i checklistor och sådana saker också. Haveriutredningar är, förutom en intensiv period i samband med arbete på platsen, så är det ett kartläggande, ett pusslande, ett arbete en lång tid, intervjuer långt bort med teknisk personal, med chefer, ledare, piloterna själva och anhöriga inte minst. Man gör postobduktion, psykologisk obduktion kan man kalla det för. Man tittar efter vad som hänt de senaste dygnen och sådana saker. Har det funnits med missbruk med, har det funnits alkohol med och sådana saker. Allting sånt där kommer man upp. Och den här utbildningen är ju, när jag gick utbildningen, gick jag på Tekniska högskolan i Stockholm. Så kunde man välja två delar, human-faktor-biten eller den tekniska biten. Och jag valde den tekniska biten, eftersom den kunde jag minst om. För den övriga biten tyckte jag att jag hade ganska bra koll på, för den lärde jag mig senare. Och det var rätt intressant också, just den biten också. Men det krävs förmågan att kunna samarbeta och jämka ihop och diskutera teorier och sådana saker. Idag är det väldigt mycket utläsning av datorer och minnen och sådana saker. Så kallade svarta lådan och sådana saker. Men tolka den och voice recorders, vad sa det egentligen, vad hördes där? Och dessutom så hela tiden det här bakåt, antal varför. Ofta så stannar man vid tre varför, kanske två, tre varför till. Va? Och det tycker jag ibland att man inte riktigt går helt i mål bakom egna faktorer, framförallt på human-faktor-sidan. Men det är ett komplext arbete och folk brukar klaga på att ska det ta sån tid, ska det ta två år? Ja, det gör det faktiskt. Mm. Med all den, noggrannhet det ska göra. Framförallt när det är ett tekniskt haveri. Man vet att det är ett tekniskt haveri, men varför? Mm. Det måste man få koll på. Ja, ofta så objektet som man undersöker tenderar att vara ganska utspritt över ganska stora områden, ja, också. Ja, bara sån bild. Och det är ju liksom en etisk bit i det hela, gå på en haveriplats, men allt av omkomna är inte så roligt heller. Nej. Så att det är ju en tufft arbete på många sätt. Vi har ju alltid en från Försvarsmakten i haverikommissionen som följer arbetet. Relationen flygvapnet-haverikommissionen har inte varit det allra bästa många gånger. Utan man har, flygvapnet har tyckt att man har varit lite för dominant och för dömande och inte gått hela vägen under vissa perioder. Mm. Sen har vi haft väldigt duktiga haveriutredare också. Det beror väldigt mycket på vilka chefer som finns där också. Men i Sverige gör vi ganska bra utredningar. Dessutom gör vi ju ganska många utredningar själva inom flygvapnet. FSO-erna är utbildade. Flygsäkerhetsofficerarna är utbildade på att göra. Och det har jag varit med och hållit sådana kurser där man ju hittar på roliga fall. Och en sak som är ganska roligt inom parentes, det är ju att kunna visa hur dåliga vittnen vi är. Man litar ju väldigt mycket på vittnen. Att vad såg du egentligen? Mm. Och då har jag ett antal exempel där man får öva sig på att faktiskt några får spela vittnen. Sen får de se en videosekvens på ett haveri. Bara ganska snabbt. Och sen den som ska spela utredare ska intervjua den här som spelar vittne. Och ingen av dem vet mer än han har sett det. Och så får de intervjua det hela och får man fram till. Och sen får de så småningom se den verkliga filmen. Mm. Att nej, det är mängden med film. Det är som man spelar in allt på när man flyger JAS 39, alltså Gripen. Då, och man kan ha en minnesbild från vad man har sett från cockpit och instrument och sånt. Så sitter man på liksom exakt hur det var. Och inser bara, aha, okej, det var så det var. Och jag är jägare också, gör lite eftersök och sådär. Och skyttar som berättar hur djuret hade gått och så. Mm. Så ja, alltså det, hjärnan spelar spratt, så det är inte att någon medvetet ljuger. Utan det är ju verkligen... Vi har en sekvens 1, 2, 3, 4, 5. Och du har ettan, trean och femman. Så lägger du till tvåan och fyran. Mm. Ja, det är vår hjärna expert på det. För du vill få en menighet, en helhet i det hela. Ska hänga det kan vara helt fel. Mm.
Nej, vi är experter på det som... Och sen kan du blanda ihop olika tillfällen också. Mm. Ja, det var inte igår, det var ju förrgår då. Mm. Och så vidare. Så vittnen, det finns en särskild gren, vittnespsykologi, som är väldigt intressant. Som visar egentligen hur jävla dåliga vittnen vi är. Det är faktiskt så. Mm. Ja, spännande. Ja, men du Affe, jag tror vi sätter punkt där. Vi kanske får bjuda in dig igen här. Vi har mycket att prata om. Vi har ju knappt pratat om Viggen och så vidare. Men vi får fortsätta det. Men du flyger Swedish Air Force Historic Flight nu va? Fortfarande? Nej. Jag flög Lansen så länge de var militära. Okej. Okay. Och sen när de blev stående och sen blev civila, då flög jag SK-16 Harvard. Och numera så flyger jag något med Team 50. Team 50, mm. Och som består av 5 stycken åldriga pensionerade piloter som vi fick ett uppvisning i olika omfattningar. Ibland är vi 5, ibland är vi 3, ibland är vi 4. Men Saab Safir då förstås. Saab Safir, mm. SK-50. Och vi har flugit för kungen i flera tillfällen och mm. Det har ett säkert föredrag just där faktiskt. Ja, kul. Ganska roligt. Nej då, men och vi kör ju år från år, är vi friska, flygplanen hela alltihopa. Och vi tar på oss jobb inom Sverige, något utomlands. Mm. Så man kan boka in er om man vill ha en flyguppvisning? Ja, det går bra. Mm. Hur gör man då? Ja, man ringer till mig eller till Niklas Eriksson som är chef. Nej, men att vi har tackat nej till England och Tyskland och Polen. Det är för långt att åka ner och då blir kärrarna stående för böket. Mm. Alla vi har ju andra intressen också. Det ska seglas och det ska jagas älvet och det ska skötas barnbarn och grejer. Just det, så är det. Så att det är livet. På min aktiva tid som uppvisningspilot på SK-50, då flög jag upp till 50 uppvisningar per säsong. Mm. Faktiskt. Nu flyger vi kanske 8-10. Mm. I gruppen så flyger jag kanske några enskilda också. Mm. Och det är ungefär vad man tycker är kul också. Mm. Vi håller ju igång för att det är social verksamhet detta. Det är mycket roligt med propeller, då kommer man ut på alla de små flygdagarna. Ja, just det. När man får glansen i alla år på uppvisningen, då var det oftast åka dit, köra sina loopringar, rollas och åka hem igen. Träffa inte en jävel. Nej, man kan inte landa ner där liksom. Ja. Nej, så det är roligt faktiskt. Mm. Ja, men då får man en intresserad, får ni hyra in Affe helt enkelt och hans gäng där och boka en flyguppvisning. Det är, ja, ni kan googla på Team 50 på Facebook. Mm. Ser ni vad vi gör? Ja, kul. Något annat ställe man kan följa dig på, Affe? Har du sociala Twitter och Instagram? Och... Facebook så driver jag oftast den här flygvapenpilotsidan och lite annat. Flygstolt är en blogg som jag har ihop en annan kille också. Mm. Man kan köpa dina böcker, i alla fall den senaste. Ja, vi har ju skrivit en... Dels har jag en bok som heter Fältflygaren från Mjölby. Mm. Som är min levnadsbeskrivelse, eller biografi kan man kalla det för. Den är slut nu. Men att den andra stora boken som tog 8 år att göra uppe i Göran Jakobsson, som är en drivande kraft, oerhört duktig kille. Den tog 8 år, den heter Det som aldrig kom hem. Mm. Ja, den kan jag verkligen rekommendera för att man vill ha lite inblick i det här. För det... Ja, det är ingen kvällslitteratur. Varför? Nej, det är inte bara glad läsning direkt. Och nu håller vi på med efterföljaren då, det som är före och efter kalla kriget. Mm. Så det är en del arbete på krigsarkivet och leta grejer. Mm. Och Det som aldrig kom hem? Det som aldrig kom hem, heter det. Mm. Ja, men tack. Jättetack Alf Ingesson Thor för att du var med i Max Tent. Det är alltid spännande och vilken karriär du har varit med om och allting. Så får vi kanske bjuda in dig igen och prata lite mer 37 och lite mer andra. Så att tack så mycket, Affe. Ja, som man sa förr, starta tent och bo på SO. Exakt. Ja, med det sagt, det här var Max och Affe. Till nästa gång, fly safe.